Så, då är vi framme vid en ny dag i äventyrsspelet Flux. Vi ska se på fler saker som kan hända. Den här gången ska vi följa krigaren Airo som har kommit fram till Svärdsmästarens akademi. Det betyder att hon har fullföljt ett uppdrag. Hon ska leverera böcker till Svärdsakademin. Så tar vi och lägger tillbaka det här i högen för uppdrag som utgår från staden. Och tar 1, 2, 3 stycken fluxkristaller och ger till Airo. Och hon har ganska mycket här. 7 stycken fluxkristaller. Det är bra. Om vi kollar nu vad man kan göra i Svärdsmästarens akademi. Man kan träna enhandsvapen. Det är aktuellt för Airo. Ta ett uppdrag. Det är alltid aktuellt. Vila för att återställa kroppspoäng och magipoäng. Nej, det ska vi inte göra. Ska vi se. Träna. Man betalar, när man tränar på sådana här ställen så betalar man ett antal fluxkristaller. Man väljer själv hur många. För varje man betalar så får man slå 2 tärningar. Och som vanligt, om man slår en triss som är högre än det man har i färdigheten, så levlar man. Och hur många ska man betala här? Hur många vill Airo betala? Hon vill levla enhandsvapen, det är det man tränar på hos Svärdsmästaren. Hon har 3, det behöver slå. Triss är 4, 5 eller 6. Hon betalar inte mindre än 5 stycken fluxkristaller. Och får slå 10 stycken tärningar, nu ska vi se. Hennes egna 3 stycken extra tärningar. Vi lånar 3 av Birk och tar en till av mina också. 10 tärningar. Ska vi se. 3, 4, 5 eller 6. Håll tummarna. Då ska vi se här. Vad har vi? Nej, det ser inte så bra ut det här du. Vi har massor med 3. Vi har 2 stycken 4. Inte så mycket annat. Då hade ju Airo kunnat betala, offra en fluxkristall i taget här. Slå om 1 till någonting annat. Förhoppningsvis en 4, men det är lite dålig chans för det, så hon stannar faktiskt här och är lite bitter över att hon slängde bort 5 stycken fluxkristaller. Men så kan det gå i spel. Airo, det har inte gått så bra för Airo. Hon har inte levlat på någonting här. Hon har inte så mycket kort här. Just det, det får mig att tänka på. Hon vill ju ha ett nytt uppdrag i alla fall. Ska vi se vad hon har här borta. De som utgår från Svärdsakademin, man kan leverera saker till en eller andra stället. Hon vill nog ha den här faktiskt, det testar vi. Leverans till soldatskolan. Det är ganska långt att gå, men man får också 4 fluxkristaller som belöning. Kaptenen har väntat på den här. Hälsa att det kommer fler så snart det går, men det tar tid att ordna. Oj, undrar vad det är för någonting. Något spännande. Vi lägger den på platsen för uppdragskort. Man får bara 1 uppdragskort i taget. Man kan slänga den när man vill och ge till andra spelare också om man vill. Så, det var den dagen. Synd för Airo, men så kan det gå ibland. Vi ses i nästa video.